Ja, då var vi framme och greven är redo för att komma in. Ja. Så, då kommer vi in i stallet och jag ser att det är någon som går här och pillar. Vem kan det vara? Vem kan det vara? Jo, Diana, hej! Hallå! Nu får du vara med på min stallfilm. Ja, tack för det. Här kommer en annan stallkamrat. Hej, Linda! Usch, jag vill inte vara med! Ja. Jag tänker att du alltid ska sitta. Ja, precis. Men du är alltid på i alla fall. Jag är alltid på film. Ja, YouTube sen. Ja, jag tänkte jag skulle göra det. Det här är du kändis. Ska det ridas idag? Jag har ridit. Du har ridit, ja. Hur gick det då? Det gick bra, men det var kallt. Det var kallt, ja. Beslutning. Ja. Ska du rida? Ja, jag ska prova min dressyrsadel idag. Vi har stoppat om den. Så ja, det ska bli kul att se. Jag hoppas att det passar bra. Så då jag först alla sadelsysslor. Yes, då tar vi in. Och på denna sidan jag har mockat och vattnat och fixat lite ensilage. Så har det blivit mörkt ute. Så nu är han inne. Nu ska vi ta av det täcke. Och jag kan inte göra det samtidigt. Så där, ja, nu kom min hästgranne. Här ska det mögas skit, ser jag. Varför filmar du när du är i stallet? Jo, jag filmar för jag gör stallfilm. Vi kollade på den igår. Ni gjorde det? Var den bra? Ja. Ja, vad bra. Varför åkte du till stallet så sent? Du menar tidigt? Jag vet inte. Jo, jag gjorde det för jag tyckte min häst skulle komma in lite tidigare. Det var så kallt. Varför fick de lunch så sent? Ja, han fick sin check. När han kommer in så får han det. Så den ligger ju som gjuten. Just det, ja. Så ja, nu satt den riktigt. Greven han håller på att dö innan den åt fel håll. Nu ligger det rätt, ja. Så nu är specialsadeljorden på. Den ska visst vara snäll mot hästar med jordspänningar. Mamma tyckte att vi skulle ha en sån. Han har haft jordspänningar, men de är typ över. De kommer ibland. Jag hoppas han inte får jordspänningar på grund av att han känner att den är konstig. Ja, vi får se. Så, då är vi inne i ridhuset. Och här har vi en kompis som rider. Och det har vi lite bröte som är, ja, vad heter det? Plog. Manersplog. Så. Går det bra? Så där. Ni kämpar med er galopp? Ja. Ja. Så, då sitter vi på hästryggen här nu då. Och jag tänkte jag skulle träna lite bara uppvärmning idag, för att jag ska på dressyrträning imorgon. Så då passar jag på att köra lite uppvärmning så han blir god och fin imorgon. Så får vi väl se hur detta blir. Ja, än så länge verkar han acceptera sadeljorden. Kanske är rätt skön, vet aldrig. Jaha. Min plan var att det här skulle gå smidigt och han skulle vara avslappnad och han ska göra allt så mysigt och bra, men nej då. Spänt om en fjärd. Nej, riktigt. Han var väldigt fint spänd på ett sätt för att man fick en bra framåtbjudan. Men han är mer koncentrerad på allting som händer runt omkring än vad jag talar om för honom. Och där har han ju spänstigheten då på grund av att han tittar på allt annat. Ja, han ligger. Lade en liten kit där, så.
måste jag plocka upp. Det ska man göra här. Oj, det gick fort kanske. Nej, så att jag fick sätta upp ett mål där han bara kunde lyssna på mina hjälper genom en halt, ett vanligt trav och en lugn galopp. Jag vill inte göra han allt för trött, men vi får se hur det går. Tomorrow. Ja, vad är klockan? Nu var väl typ, vi får se. Okej, det blir skakigt. Ja, klockan bara tickar iväg för mig. Jag vet inte, jag tror jag har ridit i alla fall en 40 minuter. Har jag nog gjort. 40-50 minuter. Och vad tyckte du om det, greven? Ja, du var ju inte trött i alla fall. Mm. Ja, så här högt upp. Nej, det kanske inte syns. Ja. Blev du varm, greven? Och du, ska inte lukta på några elgrejer här, du. Ha? Blev du varm nu? Ja, nu vill du in, komma in och få mat. Ha? Oh, jag får mig. Säg hej till kameran. Jag har slangen. Ja, har du någon ordning på den? Vad säger du? Har du någon ordning på den? Nej, jag har inte det. Och den var här, ja. Ska du slå ihjäl mig? Nej. Så, nu är klockan så mycket som... Ja, jag har... Jo, mobilen är där. Lite myspis här i stallet så här på kvällskvisten. Och mobilen. Nej, tycker jag fel. Oj, jag har fått sms, ja. 19:15. Åh, det känns så mycket mer. Vad säger du, greven? Suck, åk hem med det, säger du. Låt mig äta i fred. Men först ska du börja med. Vad är detta? Han var inte på någon pusshumör. Ja. Då åker vi hem i mörkret.